När Wanda Monaco Westerståhl för ett par år sedan fick diagnosen KOL av sin läkare rekommenderades hon boxning som motionsform. Wanda visste ingenting om boxningsträning när hon kom ner till Hammarby boxningslokaler för första gången. Jag kunde inte komma, hjärnan kunde inte få in kombinationer. Mm. Och kunde inte kombinera till exempel väster, dessutom med vänsterhanden. Kunde inte kombinera vänstra handen med högre foten till exempel. Slår hon hårt? Jag tycker att hon slår extremt hårt, speciellt med sin vänster eller sin bakre hand. Om man tänker på hennes ålder också, så jag tycker det är förvånansvärt. Först av allt vill Wanda ha en kvinnlig, jämnårig sparringpartner. Men just idag ställer TV4-nyheterna upp med likvärdigt motstånd. Titta, förarna! Om vi tar då det här med din KOL då, som var ursprunget till att du hittade till boxningen. Märker du av någon positiv? Min doktor sa, jag gjorde en test för en och en halv månad sedan. Min doktor sa att det är mycket bättre. Jag tänker vara aktiv många år framåt. Så länge jag står på benen.